Detta är då en instruktionsfilm om HTC Vive som vi använder för att visualisera en digital kopia i Robot Studio. Här ser vi att Samuel har på sig VR-glasögonen från HTC samt handkontrollerna och befinner sig mellan de två sensorerna som vi ser här. Detta projektet var två ex-jobbare från Chalmers som hade hand om våren 2017. Där de då har byggt upp fabriken och fått in den i Robot Studio så att man kan helt enkelt visualisera den med hjälp av VR-glasögonen. Detta gör man för att kunna testa sina PLC-koder innan man testar dem i verkligheten. Så provar man dem då i den digitala miljön för att då spara pengar och tid ifall någonting går fel. Med hjälp av de här kontrollerna som Samuel håller i kan han teleportera sig inuti den digitala miljön. Han kan också jogga robotarna med hjälp av inställningarna som man väljer på den ena handkontrollen. Då tar han helt enkelt bara tag i en av axlarna på roboten och drar dem så som han vill ha dem. Detta kan du göra på alla robotar som är inlagda och alla robotarnas axlar. Du kan även rita inne i miljön, ett annat alternativ då på den ena fjärrkontrollen. Där du kan rita i rymden liksom. Detta har också Stefan Löfven gjort, så vi har hans signatur inuti den visuella miljön. Tack för att ni tittade.